Hej och välkomna till en helt ny video på min kanal. Idag så ska vi fortsätta med Poly Bridge. Och ja, vi är här. Afan, Miros, tror jag. Overpass. Ja, det var den här jäveln. Vilken att göra det. Tänkte den här. Buff. Sen. Vänta, nej. Den. Det går mindre upp, tror jag. Sådär. Så. Då kommer det där till att hålla. Buff. Jag satt och höll på med den här banan väldigt mycket igår. Och den tog mig på nerverna. Fan!
Oh, fy fan. Så. Sen du din jävla vagon. Fan. Vi är fortfarande. Fan. En sån. Sen en buff. Buff. Så. Nej, det blev bara en ganska bra. Bam. Nej. Om jag klarar in det budget, då är jag fan med mig bra. Äntligen! Powerboat drawbridge.
kan jag inte bara bygga över. Då tar vi den bort. Hydraulic. Så. Det var riktigt jävligt bra. Det gick otroligt bra. Sen den här jävla vagonen, eller vad fan är det den heter? Hur bra som helst. Nu kommer checkpoints. Ljudet är helt sinnessjukt. Den upp. Low. Fuck.
Or budget. Double decker. Men alltså, herregud. Men alltså. Men vi tar bort. Men alltså. Men alltså, vad fan då? Den här var väldigt bra. Det är de som bostas ju. Ja, över budget, jag vet. Double down. På... Daskan ner. Så det var ljudet.
säga, jag har ett öga för design. Det är därför jag håller på så här och är så himla knäpp. Jag bygger broar. Det där var snyggt. Det håller inte ens för det håller bara där så. Ja, exakt. Nu kanske. Nej. Fan. Men varför? Problem med stöd. Nyare eller va? Buff. Ja. Den bryr sig. Vad händer nu då? Inte ens vad kan en gång i. Men har foto kraschat? Alltså what the fuck? What the fuck? What the fuck? Ja, men det var allt för denna video. Gilla och prenumerera ifall ni inte har gjort det. Så hörs vi i nästa video. Ha det bra. Hej då!